och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal och på Jinx kanal. På min kanal! På din kanal. Ja, på min kanal. Mm. Starkare kaffe. Oh. Du! Ja? Jag satte för fasen på kaffemaskinen innan. Och satte dit koppen så jag glömde att trycka på knappen. Nej, men du är helt dålig. Du får ta nästa avsnitt. Ja, jag får göra det. Idag kör vi TNT. Ja, på en TNT. På en ny gammal bana. På en ny gammal bana. Det här är alltså en ny gammal bana. Det var ganska nice. No. Det här är, du har lagt till lite glas här. Ja. Så man inte kan ramla ner. Bra gjort där, bra gjort där. Allting som var kvarts innan är numera obsidian, så det kan inte sprängas bort. Vilket är väldigt bra, för att det kommer nog sprängas en hel del på TNT Lucky Blockset. Ja, för det gjorde det förra gången. Ja, det var kaos. Och sedan så... Ja, det är väl det. Ja. Det är väl det. Vi, det är bara att tuta och köra igång. Ska vi vara så långt borta som möjligt från varandra, eller? Ja. Jag står på den rosa, du står på den röda. Whatever. Jag ska se, jag ska ha lite obsidian byggblock, jag ska ha två mjölkisar, lite mat. Den där pink skit vi. Så. Så, jag är redo. Är du redo? Ja. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för mera TNT. Jag vet, jag ragede sist gången alltså. Men nu är jag klar. Ja, jag är klar. Nej, jag är inte klar, jag är inte klar. Är du inte det? Vad är det nu? Kaffe. Ja, jag är klar, jag är klar. 3, 2, 1, go! Vänta! Så, jag är redo. Det är du, ja. Fuck sake. Åh, jäklar! Så första blocket, liksom. Oj. Det för... Spring, whippy dip, spring! Jag såg den där pelan som ramlade ner. Det gjorde jag. Ja, det gjorde jag. Vad är det här för någonting? Hopp. Ah! Vad var det där? Det var en liten creeper. Vad var det där? Jag fick värsta... Vad var det här? TNT Lucky Potion? Ah, Lucky Potion! Ah! Förbannat! Hur kan det där vara lucky? Hur kan det vara lucky att få en creeper i huvudet? Ja, då. Du, ge tusen i mina bomber, du. Ja, då. Nej, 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 nej! Vad händer? Åh, jävlar! Nej, satte du igång den? Åh, lagget var, som uppstår! Det var inte meningen! Åh, nej! Du kommer spränga den som är bredvid också! Ja, visst kommer jag göra det. Klarar den sig? Nej. Nu... Nej, det gör den inte. Wow, nu. En till! Det är två stycken! Jag vågar inte gå framåt! Ja, jag går då. Jag går så långt jag kan. Den sprängde bort ett TNT-block till för mig. Som genererade en ny. Så det är tre stycken som smäller nu. Och jag försöker ta bort mina TNT-block. Men det går inte. För det laggar så jävla sjukt. Titta bort. Kolla på det där. Nej, det är creeper här. Det är creeper här. Sprängsan. Nej, jag är oklart. Nej, men du, vad händer? Och jäklar vad creeper. Vad är det här? YOLO! Kolla på alla de här creepersarna här. Ah! YOLO! Alltså YOLO, hur många TNT är det en sån här? Du, den här, alltså, du, shit. Du. Ja. Vet du vad som hände? Nej. Options, music, blocks. Då är blocksljudet lite. Jag tycker det är ganska skönt att lyssna på blocks. Grejen är att... De har sprängt bort allting här. Nu kom det till mig. Nu dog jag. Nu dog jag. Åh, jäklar. För Greg... Nej, det kommer TNT-block in här. De kommer sprutandes här, Jinx. Du, men vet vad den gör? Nej. Nu är det slut. Jag tror det är så här. Att när den spränger bort ett block. Ja. Så kan den generera ett nytt block. Som spränger ännu mer. Kolla min sida. Det är inte en glasbit. Ja, men det är det inte här heller alltså. Inte. Okay. Inte ett skit var kvar. Oh my lord. Vart är du ens en gång? Det enda jag ser är TNT-block. TNT-block och obsidian-block. Det är det enda jag ser. Vart är du någonstans? Nej, jag är över backen. Över backen? Ja, jag kommer på andra sidan. Åh, oh, fuck. Nu kom det en sån här. Åh, oh, men nu kom det en wither.
Börja nu inte med den där. Du. Diff. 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 Kulti. Noll. Tack. Åh, oh, kolla shit. Den då. Börja inte, Jinx! Börja inte, det laggar apa! Fuck. Nej! Oh. Det där var inte jag. Det var det inte, nej. Nej, du sprängdes ju upp dig själv ju. Ja, men... Ja, men den nådde väl inte till TNT. Det är två hela TNT-blocks här som sprängs nu. Och när jag menar block så menar jag stora fyrkanter. Åh, oh, jäklar. Alltså det... Det är fireworks här, Jinx. Oh, du, det är blocklag nu med. No shit, Sherlock. Flytta på dig, äckliga creeper. Dö. Alltså, nej, kolla, kolla här! Kolla så de laggar! Kolla så de laggar fram de här creeperna! Vad? Jag springer härifrån. Vad är det någonstans då? Jag är i början! Börja om från början. Det är inget block. Nu har det slutat. Åh, oh, tack gode gud. Oh, tjena. Pilar. Ännu mer pilar. Viderkaka. Och ännu mer pilar. Är det jag? Oj, oh, herregud. Oh, den här gillar du, Uppgitt. Nej, börja nu inte. Den här gillar du. Det är massor med minecarts with TNT. Jag får inte ens komma över innan du börjar spränga någonting. Checkpoint! Det får du, ja. Checkpoint! Aj, alltså. Oh, yeah. Fan. Borta. Nej, börja inte nu! Oj! Nej. Jo, det är vanligt. Det nej! Vidrigt. Fan, fyra stycken. Vidrigt. Där. Till och med när man har obsidianblock så tar det lång tid för att man måste hoppa över den här skiten varenda gång. Åh, oh, vad pilar jag fick. Pilar i mängder. Tarrella. Det tyckte jag. Ja, kista. Så där. Nu tar vi ett nytt försök. Det jävla med det här, va? Det är att man kan få såna här som sprängs. Ja. Med en gång och då får man börja från början. Nej, hur känns inte. Det? Oj. Så ja, där. Inte om man har... Så ja, där. Satt sin spawn point, vet du. Så ja, där. Som jag har gjort. Börja nu inte. Nej, oj. Det var nära, du. Det var det, ja. Det kan... Nej, oh. Det var det, ja. Jag lever väldigt farligt här nu. Det gör det, ja. Väldigt farligt. Fuck! Fuck! Nej, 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 nej! Oj, vad det laggade. Det kom ju fram en sån där TNT-stor fyrkant. Och sen skulle jag ta det sista blocket som var bredvid. Och tror du inte att det sprängs då? Sprängs det blocket. Så nu sprängs ju alla de här små TNT-sarna. Det bara sprutar TNT-block här. Gör du det nu eller? Ja. Yes. Jag hör ingenting. Nej. Men det är för att du är döv. Nej, för att jag är så långt fram. Döv. Au. Och ett svärdus. Ja, jag ser att du är långt fram. För jag får aldrig komma fram till den där jäkla checkpointen. Så jag får börja om från början varenda gång jag dör. Fruktansvärt irriterande är det. Nu är min checkpoint borta också. Du! Nu är min... Nej, här är den. Tack! Förbannade skit... Åh, oh, här. Vad är det här? Jäklar. Oh, vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting? Du. Uh-oh. Här är kaktusar. Det är det, ja. Mm. Oh, men whip it. Vad är det? Vad är det som hänt? Vad är det som hänt? Whip it. Vad är det som hänt? Whip it. Ja, vad är det som hänt? Berätta det laggar så fan! Nej! Nej! Varför är de här borta? Nej! Vad är det som hänt nu? Nej! Är det mina TNT-block som du sprängt upp? Är det dina? Ja, det är det. Är det dina nu? Din jävfull. Det är sånt jäkla blocklag nu, va? Så att jag bara... Där dog jag. TNT. Nej, var fan kommer de ifrån? Wow. Nej, men du är ju runt mig och spränger ju. Sluta upp med det. Det är sånt jävla blocklag nu, va? Det är tre sådana här förbannade kuber som sprängs. Åh, oh, slutar det nu eller? Nej. Det är tre kuber, det är en och en halv kub kvar. Det är ju alltså, sjukt. Kan man ta bort det här? Kan man ta bort det här redstone där?
Det här är helt bananas. Jag tar försöka ta bort den här redstonen nästa blocklag. Se ifall det går. Bort med den här redstonen nu. Jäklar vad lång tid det tar att hugga redstone med knytnävarna. Det går ju inte, vet du. Inte nu! Jag försöker ta bort den! Vadå? Jag försöker ta bort den. Nej, fläskröv! här var en sån här red. Den tar vi. Så, nu kan vi dra vidare. Det kan inte jag. Nej, jag kan inte plocka upp någonting. Det flyger TNT fortfarande. Jag säger ju det! Det var tre stycken sådana stora fyrkanter. Vart är du ens en gång? Jag vet inte ens var du är. Efter kaktusarna. Det är det, ja. Jag bara springer runt här och sätter ut obsidianblock. Du, de flyger ju för fan fortfarande. Ja. Kaktusarna växte upp. Åh nej! Nej. Inte en gång till väl? Jo, en gång till hos mig här. Kolla här nu. Ja, jag ser. Jäklar. Alltså, shit, att den här servern fortfarande lever. Det är helt sjukt. Varför dör inte jag? Varför dör inte jag? Varför får jag inte upp blocken då? Vilket jäkla... Kolla här! Vad är du? Oh, nej! Oh, nu, oj, nu nej. Ramlar den ner. Nej, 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 nej. Kolla här liksom, kolla här! Nej! Sluta! Jag hoppar ner igen. Hello! Åh, du ska se! Du ska se på backen! Du ska se på backen! Oj, oj, oj! Kolla alla hål nere i backen, Jinx! Fan. Ser du alla hål nere i backen? Nej, jag har ett stort TNT-block. Men du... Ja? Det här ska jag fan ha en screenshot på. Det ska du, ja. Ja, det ska jag. Så. Så där, ja. Så, herregud. Så, option. Herregud. Nej! Nu börjar vi inte. Nu sticker jag ifrån. Så. Så, där. Uff. Nej, men du. Ja. Hör du din lilla creeper? Oh, där är en till sån här. Nice, ja. Tar vi. Creeper här vid mig. Är den här bra eller dålig? Nej, den är dålig. Den slänger vi. Oh, vad är det här för någonting? Oh, TNT. Nej, vad fan händer det? Jag vet inte ha den här. Det är ju unlucky. Lucky, nej, men lucky, du. Lucky. Vilket håll ska jag? Det är oklart. Nej, jag ska gå. Det är, det, det är bara svarta block här ju. Jag tar det. Så. Ja, det är obsidian kallas det för. Vad fan har du gjort, Whippet? Jag har inte gjort någonting. Nej. Ha! Dö! Vad händer nu då? Dö! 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 Förbannat! Åh! Oh! Nej! Nej! Sprängde du precis mitt... Nej, så sprängde jag mitt... Förbannat! Vad gjorde du nu? Jag sprängde upp ett... Jag hittade ett svärd. Ja, det är väldigt onödigt. Så, och där fick jag det igen. Nice där. Nice där, nice där. Ja. Så. Vart är du nu? Nej. Någonstans? Nej. Inte börja... Nej! Jag får ta en omväg runt här. För det funkar inte det här. Säg inte att den sprängdes nu. Säg inte att den stora orkar inte med... Nej, de är intakta. Orkar inte med mer stora såna här... Jag kan ju göra så här ju. Block. Så. Och hopp. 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 Jävla nej. Hoppande. Nej, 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 nej. Nej, börja inte! Nej, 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 nej. Ah, ja, okej. Okay. Du dog bara. Det, då är det okej. Okay. Klarade bomben, eller? Jajamän. Va? Vad gjorde du för någonting? Ah, jag har öppnat block och fick 20 creepers eller någonting mot mig. Det gjorde jag. Men jag undrar om TNT sprängs utav creepers verkligen. Det tror jag de gör. Eller om det bara... Åh, det är ett parkour här ju. Nej! Nej! Sluta säga så. Jag måste springa ifrån med creepern! Sluta. Kom här, creeper. Kom här. Åh, hala. Åh, hala. Varför dör inte creepern och smällar? Nej, jag vet inte. Vad är det för jävla OP-creeper? Vad är det för OP-creeper? Kom igen då. Så, jag tar den här. Oh, de smäller allihopa. Nej, men snälla! Förbannade creeper. Vet du hur många creepers det är här, eller? Nej. 40 creepers typ. Oh. Och var jag så nära spånen med? Ah! Rump.
Nisse. Jag tog dem. Nej! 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 Skjut inte! Varför spånar du fram en sån för? Det gjorde jag inte! Nej, men Jinx, ditt gamla affeltruck. Det där gjorde du bara det för dit. Nej! Du, kolla på min film, ska du få se att jag skjuter innan den kom fram. Jag så dig. Fan att du gör! Så, nej, du kan inte öppna någon utav de här. Gud, vi har inte kommit alls långt då. Nu går du, och båda kommer ju antändas nu. Vart är du ens igång? Vart är du? Alla tre tänds nu, Jinx. Gör de det? Jag blir så deprimert. Du var tvungen att skjuta mot mitt block. Du! Kolla vad jag har jämt mig. Oj. Mm. Ja, den där stora där. Mm, nej. Jag ser, den sprängs, Jinx. Den sprängs. Then we going down. Alltså, kolla. Kolla det här skitet. Ja, jag ser. Det här är nästan mer... Överlevde jag den? Ja, det gjorde du faktiskt. Kolla på dem här borta då. De som är halvsprängda här borta. Jag hoppar fram och tillbaks. Kolla på den som är halvsprängd här borta. Vad är du? Här är fortfarande sprängs här borta. Där är du ju. Där. Vad gjorde du på min sida? Eller flyger du runt fram och tillbaka? Jag hoppar till din sida. Jag vill kolla på de här blocken här. Oj. shit. Nej. Jag dör nu vilken skull som helst. Gör du det? Jag har fullt liv. Det har du, ja. Mm. Ja, jag vet inte om jag har fullt liv egentligen. Det laggar ju apa här liksom. Oh, kolla här. Nice. Så, där. Vadå så där? Mm-hmm. Här, det är ju blocklag, vet du, så jag kan inte öppna några blocks. Undrar hur många block vi har glömt. Jag undrar hur många block du har glömt. Jag tar mina blocks efteråt, jag går tillbaks. Där är du, din gamla affeltruck. Upp! Där kom du igen. Jajamän. Va. Alltså, shit. Nej! Det kom bara eld helt plötsligt. Helt otroligt. Who knew? Du bara laggar fram och tillbaka som en enderman. Gör det? Ja. Wow! Alltså, jag vet inte. Oj. Nu däremot, nu släppte någon av de där blocken där. Nu fick du din block där. Wow! Jag dog. Vad har hänt? Någonting måste ha buggat ur här nu. Såg du högt upp jag flög? Ja, jag såg. Du var long gone alltså. Ja. Du var, där nu jävlar, nu snackar vi. Nu har du släppt. Ja. Kan du snälla undvika att skjuta på mina stora TNT-block som jag spånat fram? Dina stora bollar. Mm. Jinx, börja nu inte! Nej! Vad fan är det här? Skjut inte hit nu! Jag har inte skjutit något hit. Fucking pausa den här videon alltså. Förbannad. Du har inte ens kommit halvvägs liksom tack vare de här sketna blocken. Nej, jag gör ingenting nu. Nej, det var inte jag. Nej, det var TNT-block som jag öppnade. Det var TNT-block som jag öppnade. TNT, vanliga TNT. Och hela kista full med TNT. Hopp. Nej, det smäller. Nej, men du. Det är bara en liten plutt. Har du börjat nu igen? Nej, det var ett block som öppnade. Vad har vi här? Det där. Har du fått någon pickaxe eller någonting? Nej. Jag får ju bara pila hela tiden. Vad ska du med pickaxe till? Så, där har bytt ut min armor. Nej, börja inte! Du, lugna dig nu. Fet, du, min spawn point är ju borta här borta med. Yes! I like big butter and keen and blue. Vad är det? Nej, Jesus! Nu kom det ett block till här. Du, det kan...
Ett till! Tur att det inte är någon annan på kontoret idag förutom jag. I de andra kontoren bredvid. Nej. Jag tycker om när du får ont. Ja, jag... Jag gillar när du dör. Oj! Nej! Instacke... Nej! Nej! TP. Nej, det är inte bra detta. Det är inte bra. Så, jag TP'ar till dig. Det gick bra. Så. TP'ar till mig? Ja, men alltså min sån här var borta. Din spawn point? Ja. I see. Konstigt nog. Min spawn point är döds borta. Ja, det är det. Hopp. Varför får jag såna här bara? Sätt, hur är det spawn point eller? Spawn point. Så, satt ny spawn point där. Oh, det här. Vadå du får du bara? Varför får jag bara sån här? Nej! Börja inte nu! Oj, nu satte jag min spawn point där. Fan! Skitsamma. Jag fan överlevde det där. Helt otroligt. Nice! Helt otroligt. Nej, börja inte nu! Fula, äckla, tent! Nej, vad många de är! Klarar du dig? Ja, jag vann. Vart är du? Du har. Nej, men snuskummer! Nej! Ja, du hörde vad jag sa. You heard me, dog. I heard you. Jag gör så här. Dödde du? Nej, jag ska ta den här gasten här. Så. Ofta den gasten överlevde. Nej, men sluta nu. Jag får ju bara hoppla. Såna jäkla... Nej! Ta bort den. Fort som fan. Du tycker om gastar. Jag gillar när du gastar. Jag gillar när du gastar. Jag tycker om. Ha! Fan vad det sprängs här. Bort med dig. Nej! Nej men tre på gastar. Tuff. Nej, tre... Whippy. Tog du inte bort den, Whippy? Tog du inte bort den? Jag sa ju... Tog du inte bort den? Jag sa ju nej, jag får ta hand om själv. Du, ditt. Ja då, den slänger vi där. Den var fan bättre än den. Udda, mycket verkligt. Så ja! Nu snackar vi! Och din vidre kaka. Final sprint! Fan! Kolla på det här då. Bam! Där ja! Där satt den! Pink! Vad gör du? Håll dig på din egen jävla bana! Håll dig på din egen bana, din gamle galopp! Åh, jäklar vad lagga! Ja, men det är för att den här... Jag kanske träffade din... TNT-block här nere. Du gjorde det, ja. Med oflit. Nej, jag trodde du var där nere. Jag visste inte att du skulle teleportera hit. Fy fan, vilket kaos. Du kom inte bokit. Hit! Det luktar skit. Det luktar värre än TNT-dynamit. Jäklar! Och båda två gick sönder här. Ja, det är helt underbart. Gott få... Jag ser ju att du står och skjuter mot mig här. Nej, jag är helt... Jag håller bara på W. Där kom du! Fan vad det laggar. Det laggar för mycket, det går inte. Gott få... Hej då! Hej då! Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in Jinx kanal. Länk finns i beskrivningen. Då ses vi helt enkelt i ett... Där flög jag ner igen. I ett annat avsnitt. Åh, den flyger. Ja, vi ses i morgon. Ha det gott. Hej då! Hej då!